Nu är vi hemma hos Lisbeth i hennes kök. Och det här är Lisbeth. Ja. Och med dig har du Lena och så Martin. Och ni är ju med i By Sockengille och i By folkdanslag, eller hur? Ja, stämmer. Och nu ska vi få veta allting om bydräkten. Säger ni bydräkten eller? Ja, det säger vi. Ja. Berätta lite om hur den kom till. Man började ju rekonstruera en dräkt 1905. För att då fanns det ju folk som kunde och visste hur den förra hade sett ut. Men sen tog det 10 år innan den blev offentliggjord igen. Och det var 1915 på en slöjdutställning i Hedemora. Men det sägs att vid en kryckeståt 1911 så var det damer som hade rött livstycke och svart kjol. Så att det finns ju sedan tidigare också då. Uppteckningar också. Ja. Och bildmaterial kanske också då? Det är mycket möjligt. Vad är det för variant du har? Jag har en kyrkdräkt. Och den har man när man är i kyrkan. Och då har man vit sjal, vitt förkläde, rött livstycke och en svart kjol. Och den här sjalen är ju jättefint broderad Den också. är broderad i vitt på vitt. Och Lena, vad är det för variant du har? Jag har vardagsdräkten och den har en randig kjol, ett skinnliv och ett randigt förkläde och en rutmönstrad sjal. Och den är framtagen efter någon förebild någonstans som jag inte vet riktigt var den kommer ifrån. Men en som heter Pil Ann-Marie som bodde i Rosse, hon plockade fram mycket sådana här grejer som jag har fått efter henne. Och så är det en tröja som hör till och den är fodrad med samma tyg som kjolen. Och Martin, vad är det du har då? Jag har den vanliga mansdräkten. Vanliga mansdräkt. Ja. Så mycket om det. Det var ju för skinn i. Ja, det är mollskinn i byxorna. Och sen är västen är vävd. Och så en vit skjorta och så en liten kravatt. Och till den kan man också, när man ska vara fin, då kan man ha en sidenkravatt. Och så finns det ju ytterplagg till de dräkterna. Det finns en långrock och en blå jacka till den här. Och till den blå jackan har man en röd toppluva som är väldigt speciell. Och till långrocken har man en hatt. Du berättar lite om den här som hade lite dräktdelar. Var det då gamla dräktdelar som den här hade i Rosse? Ja, och där har du är ju sånt hem som inte var delat på generationer. Och då fanns det säkert saker där som de använde och plockade fram. För i Pils i Rosse det var de mån om det som var gammalt. Och så började då ett arbete med att ta fram den varianten som du har då, utifrån de förlagorna då? Jag tror det. Var det samma med den variant som du har? Att det var förlagor som man tittade på? Dels de här bilderna som du pratade om, de här kvinnorna som var på det här bröllopet. Och så, men var det också andra förlagor som man tittade på när man tog fram den här dräkten? Det kan jag inte säga, för det vet jag inte. Nej. Men den här i alla fall stod färdig då 1915. Så som du bär den nu. Ja. Och då har du, vad har du då? En svart kjol? Jag har en svart kjol under det vita förklädet. Och den är i kläde? Den är i kläde och den är tung. Det är många veck och många våder. Och sen har jag ett par mameluckor också. Under. Just det. Och sen under det här så brukar jag ha strumpeband som är slingade. De har Lena fått låna idag. Ja. Fina. Ja. Och så är det ett vitt bomullsförkläde. Ja, det är nog en blandning. Ja. Är det ren bomull? Det är ren bomull. Ja, okej. Jag trodde det var lite lin i, men ja. Och sen har du en fin kjortelsäck. Jajamän. Och den är speciell då för kyrkdräkten. För att jämföra med Lenas. Det är inte exakt likadan. Jaha, där ser man. Vet ni någonting om förlagorna till de här då? Det är nog också sånt som de har hittat på olika platser. Ja. Och
Det är lika med mössorna. För det finns ju gott om. Vi har ju olika mössor nästan alla. Och man kan ha, men röd har man till kyrkdräkten då, röd bindmössa. Eller kan man också ha blå? Man kan ha blå, man kan ha vilken som helst. Grön eller lila. Lila Eller också. svart också. Och sen har du ett livstycke då. Jajamän. Som är snörat. Med söljor. Ja, och så den här fina halsklädet då med broderier. Ja. Och det syns ju inte nu då, för det sitter liksom på snibben. Där är det mesta broderierna. Sen har ni ju bägge två ett väldigt speciellt smycke. Ja. Det är bysockenvapnet. Med bergsmannen. Det är bergsmannen, ja. Och vad har bergsmannen? Han har en spade Och en hacka. och en hacka. Ja. Vem tog fram det smycket då? Vet ni det? Smycket vet jag inte vem som har tagit fram, men det har tagits fram via hemslöjden. Ja. Men sockenvapnet har funnits sedan 1500-talet. Just det. Ja, och då får vi ju det här, jag tänker man ska räkna varianter här då. Hur många varianter finns det då utav bysockendräkt? Vi har vardagsdräkten som du har på dig, Lena. Ja. Och så har vi den här kyrkdräkten då. Kyrkdräkten, ja. Men sen har ju jag någonting i knät också. Ja, och det är någonting som man ska ha när man går på kalas till exempel, eller på bröllop. Det här har man då i kyrkan, och sen när man kommer på festen då byter man till det här. Och då är det ett förkläde då, ett tryckt bomullsförkläde, och så är det ett halskläde. Ja, Så då byter man ut det som du har på dig då. ja. Det vita Vita förklädet. förklädet och vita sjalen. Ja. Skulle du kunna byta också, sätta på dig det här till den där dräkten du har? Inte katunsförkläde och den sjalen, men däremot så kan jag ha ett vitt förkläde och en sidensjal. Ja. Vad blir det då? Blir det fortfarande vardagsdräkten eller blir det någon... Nej, jag har aldrig hört något namn på den, någon variation. Men det hade de ju då när de skulle gå till kyrkan och ville vara extra fina. Så jag tror inte det hade något särskilt namn. Men då kan vi ändå i alla fall räkna till 4 olika varianter då. Vardagsdräkten, kyrkdräkten, högtidsdräkten och så den här lite... Findräkt, Och sen har du vardagsdräkten. ju ytterligare en då, för då har du ju en väst med samma tyg som kjolen. Just det. För om man tittar lite närmare på din dräkt då har du en vävd kjol. Ja. Det är bomullsgarn och lingarn. Det vita är lingarn. Och så är det bomullsvarp. Ja. Och förklädet är också bomullsgarn. Och så är det de här små fina ränderna i rött och rosa. Det är lingarn. Och det är väldigt tätt vävt. Det är 40 inslag på centimeter. Ja. Det tar en stund att väva. Sen har ju du ett väldigt speciellt livstycke. Ja, det är ett skinnliv. Och mönstret på laskningarna, det är detsamma både på skinnlivet och på fin Ja. kyrklivet. Och jag tänker förmodligen så är det någon inspiration där man har haft såna här, liksom, förr hade man ju valben eller stål. Precis. För att liksom få den här formen då. Ja. Man skulle få in formerna. Ja, och det har man behållit i dräkten. Fast laskningarna finns likadana och det finns laskningar i möcklintadräkten också som är i grannsocknen. Och där har de pinnar i sin dräkt. Så det är lite sånt här plågoredskap. Ja, precis. Om man tänker, när den här rekonstruerades igen då, eller togs fram igen, som du berättade 1915, då var det den här varianten. Och de här då, har de kommit till lite senare eller? Jag tror att det har kommit till ungefär samtidigt, men jag är inte säker. Och vilka var det som gjorde det? Var det någon grupp av damer eller? Ja, Liv Trotzig var ju inblandad i alla fall, det vet jag. Och hon var ju hemslöjdskonsulent. Ja, precis. Och dotter till Karl Trotzig som verkade här nere. Och gjorde mycket för dräktarbetet. Men det var nog bondhustrurna och de som var speciellt intresserade av textilier. Och i de gårdarna där de inte hade delat ut allting utan det mesta fanns kvar. Som i Pilsyrosse då. Om man tänker idag då, är det någon som
kommer det nya dräkter eller är det de här 4 som man håller sig till? Eller kan det smyga in någon liten nyhet i dräkten? Eller? Det är nog inte så populärt tror jag. Nej. Det finns ju dräktpoliser så att det, ja. jag tror inte att det är läge med det. Fast det är inte lika hårt nu som Nej, det var på som 70-talet. Då fick inte pojkarna knäppa upp västarna och man skulle ha kjolsäcken på rätt ställe och sjalen skulle vara exakt vikt och den här ljusa sidan ska sitta till höger. Ja. Och hade man något fel håll då var det väsen. Ja. Då var det väsen. Då fick man veta det då. Yes. Ja, rätt ska vara rätt. Men dräkten har ju aldrig varit en uniform. Nej. Utan det har ju varit lite olika beroende på vad man kunde sy. För vi har ju en fin spets här och likadant på handleden. Ja. Och det kunde man knippra så gjorde man det. Kunde man inte då och inte kunde göra någonting då var ärmen slät. Ja. Och mössorna är ju väldigt mycket olika. Och det gör man olika idag också. Mm. Och det är ju ett tyll då som är trätt, eller hur? Ett stycke, ja. Ja, på stycket, ja. Mm. Och det är ett pillgöra. Ja, det är ett pillgöra, ja. Brodera på sidan är också ett pillgöra. En kedjesöm på sidan. Och tunn tråd. Ja. Martin, du har ju mansdräkten då och där fanns det också en långrock och den här röda toppluvan då. Ja. Vad betyder dräkten för dig då? Och använder du den mycket? Ja, det är väl när de ska vara på lite fina tillställningar och begravningar, dop, bröllop, allt möjligt liksom. Man använder till allt möjligt så här. Man ska vara lite fin. Är det många som använder mansdräkten eller är du ganska ensam eller? Nej, det är väl några stycken. Det finns väl ett gäng. Ja. I folktanslag är det ju en del och sen är det ju också så att om man har varit van att ha dräkt från början då har man den gärna genom livet. Martins pappa har den hela tiden när han skapar något fint. Martin hade den på sin studentexamen när de andra hade mörk kostym. Ja. När använder du dräkten då, Lisbeth? Ja, vid högtidliga tillfällen Ja. och kyrkan då när det är något speciellt, jul, påsk och så. Att. Och imorgon ska jag på 100-årskalas och då tänker jag ha det här livstycket. Men då ska jag ha den här Då ska du ha kattunförkläder Ja, då. precis. Och kattunhalskläder då. Ja, så då känner jag mig riktigt Fin. Och du då, Lena? Jag har min dräkt, som på Martin säger då, på bröllop, på dop och begravningar och på midsommar. Och jag dansar ju mycket och har den mycket till det. Och när jag ska vara fin, då sätter jag på mig dräkten för då känner jag mig fin. Intresset då för dräkten, hur är det här i... Det är stort. Det är det? Det är väldigt stort. Så att Britt-Maries bortgång, det var inte så bra. För hon hade 4 dräktkurser. En i Horndal, en i Fors och 2 i Avesta. Och de var fulltecknade jämt. Då ska vi säga Britt-Marie, hon heter Britt-Marie Nord då, och har hållit i väldigt mycket dräkter och gjort också en väldigt fin dokumentation utav de här olika dräktdelarna. Då. Ja, finns i en pärm. Så hennes arbete har betytt mycket då? Väldigt förstås. mycket. Ja, det saknar vi. Och det här med materialtillgång, hur är det med det om man vill skaffa sig en sån här dräkt då? Hur går det att få tag på material eller är det second hand eller hur? Nej, då får man kontakta By hemslöjd för där finns det. Och de hjälper till också, de är väldigt service-minded. Så där finns det då att köpa. Och de har öppet på sommaren framförallt, var det så? Ja, precis. Om man kan kontakta dem så kommer de dit och hjälper till och ordnar. Är det lätt att få tag på väverskor eller sådana som vill sy? Eller det är ingen svårighet att få tag på materialet idag? Utan Materialet går att få, men någon som syr och någon som väver, det är väl det värsta. Men ni väver ju. Ja, det har vi vävare just nu. Och jag har vävt både kjolen och förkläde själv. Och jag har vävt 7 förkläden och jag har vävt 4 kjolar. ja. Och det är jätteroligt. Men som sagt när man väver det här då är man inte samtalsbar. Nej, Då räknar man. det är så tunt, ja. Ja, mycket Ungefär trådar. som sytråd. Ja, jag ser det. Men det är väldigt roligt. Vad tror ni att dräkten har betytt då för eran socken då?
Man tänker. Jag tror att det betyder jättemycket, för att när vi till exempel åker till Dala-Husby på midsommar så frågar ju folk, var kommer du ifrån? Och ja, även i Uppsala-trakten så är man ju uppskattad, så att det betyder mycket. Och man känner sig hemmahörande. Ja, det är en väldigt stor sammanhållning när man har dräkter. Men i och med att som förklädd då, vi brukar säga det när vi sitter flera stycken från folklandslaget tillsammans, att om vi är 7 stycken så är det 7 varianter på förklädd. För det är, eftersom det vävs av olika människor så blir det ju lite olika i randningen. Bredden på randningen och sånt där. Och det är också det som gör att det känns mer värdefullt att någon har gjort det. Som man känner. Så det verkar som att dräkten den lever och blomstrar här i området. Ja. Och att det också kommer yngre som vill bära dräkt. Ja. Det är ju du ett exempel på, Martin, eller hur? Ja. Ja. Så det känns ju väldigt roligt. Ja, det är vi glada för. Men ni ska ha stort tack för att jag fick komma hit och att ni ville berätta lite om er fina dräkt. Ja, det var bara trevligt och vi är stolta över den. Ja. Så vi vill gärna visa. Stort tack! Tack! Ja.